Lilla Sportspegeln med svenskt mästerskap för radiostyrda minibilar. Det går över 100 km i timmen. Hej och välkomna till Lilla Sportspegeln, ett nytt halvtimmeslångt program här i TV2 varje måndag 17:15 utom under skollovstiden. Det här är ett program som vänder sig till hela familjen men till barn och ungdom i synnerhet. Vi på TV-sporten har nämligen under åren fått många brev och telefonsamtal från både barn och föräldrar som tycker att våra sändningar ligger lite för sent på kvällarna. Och nu här i Lilla Sportspegeln ges en möjlighet att visa lite och förhoppningsvis det bästa av det som vi haft i våra sena sändningar under veckan. Men vi ska visa mycket annat också. Vi ska visa idrottsreportage, intervjuer med tonvikt lagd på ungdomsidrott. Vi ska ha gäster i studion och vi ska ha Ulf Elving ha en tävling. Det ska vi ha, en tävling där alla våra tittare från 15 år och neråt får vara med och svara på en sportfråga aktuell från den vecka som har gått. Och vi har tagit fram ett fint specialpris just för den här tävlingen. Men vi återkommer till det här. Kort sagt, allt kan komma att hända i Lilla Sportspegeln. Ofta det som är lite överraskande. Det händer mycket i idrottens värld. Vi ska senare se prov på lyckosammare spjutkast, Kent Eldebrink från Finnkampen. Men vi börjar i en annan ända. Det är svensk damidrott som satt färg på den gångna veckan och inte mindre än två världsmästarinnor korades. Anniken Kringstad i orientering och Marianne Berglund i cykel. Och det var nära att det blivit en tredje VM-titel genom Anne Ahlgren i modern femkamp. Anniken Kringstad försvarar sin VM-titel och stormar i mål i Ungern som överlägsen segrarinna. Anniken blev dubbelmästarinna då hon förde Sverige till seger också i stafetten. Vad är det som är så fint med orientering, Anniken? Ja, det är väl framförallt att man är ute i skogen, i naturen och utövar sin idrott. Man är tillsammans hela familjen och tävlar och man får väldigt mycket kompisar. Och jag har ju då fått åka omkring i hela världen och springa. Man är tillsammans med familjen, säger du. Ja, i ditt fall var det ju så att det var pappa och mamma som tog dig ut i skogen. Ja, bägge mina föräldrar har hållit på med orientering mycket. Och det är väl framförallt mamma som har lärt mig orientera. Du kände dig inte pressad att vara med, utan du gjorde det med förtjusning. Ja, jag har verkligen haft föräldrar som har ställt upp och stöttat när jag vill ha hjälp och inte tryckt på. Och det tror jag är väldigt viktigt också. Skogen är ju en jättefin idrottsplats. Ja, det är väl den bästa, tycker jag i varje fall. Och man får hela tiden komma till nya områden, nya skogar. Och det är intressant och spännande. Så ska vi titta på den andra världsmästarinnan. Det hände vid VM i cykel i Schweiz i lördags. Det handlar om Marianne Berglund. Linjeloppet över 6 mil. Den blonda flickan som är trea i den här bilden. På sista varvet så hade 4 flickor åkt ifrån de övriga. Och det blev en intensiv spurtstrid i första hand mellan Marianne och amerikanskan Rebecca Twigg. Upploppet till höger, amerikanskan först just här. Marianne strax bakom. Och sen sätter Marianne in stöten. Här kommer hon och går förbi amerikanskan och tar VM-guldet. Marianne siktar nu på OS i Los Angeles. Det blir första gången som damerna får tävla i olympiska spel. Så ska vi ägna oss åt svenska mästerskapet för radiostyrda minibilar. Motorerna är starka, starkare än en vanlig mopedmotor och det går fort, oerhört fort, upp till 100 km i timmen. Ja, bilarna i radiostyrd miniracing, de är små. Och det är egentligen det enda som skiljer den här biltävlingen från en med stora bilar. För att det mesta finns här. Det är som en Formel 1-tävling, fast i miniatyr. Till exempel priserna. De finns här. Och segerchampagne, fast det är bara läsk i de här flaskorna. Och det finns en riktig besiktning, alltså det där bilarna kontrolleras. Och nu har vi nästa besiktning.
Och det finns en riktig depå, platsen där man lagar bilarna och ställer in dem för den här banan i Hultsfred i Småland. Det är svenska mästerskapen i miniracing. Och det finns riktiga mekaniker också. Hur ska vi ha de här pinnarna då? Och så finns det förstås ett riktigt förarsammanträde. Ett möte där de som kör får höra reglerna för banan. Och det finns förstås riktiga förare. Han har kommit in alltså som reserv här. Det här är Mikael Fransson, 9 år, han kommer från Växjö. Han har bevisat att han är en av landets 80 bästa miniracingförare. För 80 förare har kommit med i SM här i Hultsfred. De går så snabbt och jag är så van vid bilar. Jag så tycker bilar är roligare. Därför köpte jag en sån. Jag tycker mycket om bilar. När du växer upp, ska du gå över till större bilar då? Eller kommer du fortsätta med modellbilar, tror du? Jag ska gå över till större bilar. På med 3-bilar eller någonting sånt där. Som du sitter i själv och kör? Ja. Det har du bestämt dig för? Ja. Om jag har råd. Motorn då? Motorn är en 3,5 kubiks. Det här är Mikaels radiostyrda bil med motor som faktiskt är starkare än en mopedmotor. Stig Fransson som håller i den. Det är Mikaels pappa. Det är han som hjälper honom att laga bilen. Cylindervolymen. Hur fort går det? Ja, på rakorna kan de väl komma upp i en 90-100. Snittet ligger väl mellan 65-70, ska jag tro, här på banan. Hur fort accelererar en sån här litet paket då? Ja, det finns ingen motorcykel som hänger med dem. I alla fall så ligger vi ner på omkring 4 sekunder. 0-100 på 4 sekunder. Ja. Här ser man hur radioanläggningen fungerar. Mikael vrider på spakar och en radiosignal går till bilen och bilen styr och gasar. 4 000 kostar Mikaels bil och radio. Mekanikerna lagar inte bara bilen. De får också springa ut på banan och resa upp den när den krockar. Och det är de som fyller på bensin under tävlingen. Och nu är det snart dags att köra. 1 minut till start. Nummer 1. Ska vi köra, Mikael? Inte. Ja, vi ska köra. Är du nervös nu, Mikael? Nej, lite. Vi ska köra det första hit. Ja. Du får ut sändaren nu, Mikael. Du får hämta sändaren nu. Vi måste köra nu. Nu är det bråttom alltså? Ja. Mikael Fransson som lilla sportspegeln följde kom inte till final. Svensk mästare blev Mats Karlsson. Det är nu bara 3 omgångar kvar att spela i fotbollens allsvenskans grundserie. Sen tar ju slutspelet vid. Malmö FF leder, men det är ändå AIK som är något av höstens lag, Bengt. Ja, i fjolårets allsvenska minns ni säkert att det var IFK Göteborg och Hammarby som var de 2 dominerande lagen. Nu ser det lite annorlunda ut. De mångfaldiga mästarna Malmö FF och Öster har tagit över, även om Göteborg och Hammarby fortfarande finns kvar i tätgruppen. Men där finns också ett femte lag som efter en miserabel start i våras nu definitivt gör anspråk på mästartiteln. Det är ett lag som inte har vunnit allsvenskan på 46 år. Jag talar naturligtvis om AIK. AIK har vunnit 3 matcher i följd på en vecka. Och är för övrigt inte enbart veckans lag utan hela förhöstens. Gamla Gnaget har inte bara ett utmärkt försvar utan spelar numera en vägvinnande fotboll med speluppläggaren Thomas Bergman från Brommapojkarna som vet att rätt utnyttja de målfarliga killarna Jyrki Nieminen och Björn Butta Johansson. Och Ove Rypsamen blir bara bättre för varje match och säsong. Här gör AIK en fin match mot svenska mästarna IFK Göteborg på Råsunda.
Det var förra söndagen. Och efter det blev det också segrar över Hammarby och Häcken. Det är nära 14 000 åskådare som ser AIK i den här matchen. Pressande febrilt för att slå hål på kamratförsvaret. Det kommer att lyckas till slut, men det sitter hårt åt. Här ser vi Rypsanen. Nieminen. Men det blir inget mål där heller. Men när det är 5 minuter kvar kan Björn Johansson till slut ur liten vinkel äntligen överlista Thomas Wernersson. Och AIK vinner den här matchen med 1-0. Rypsanen till Nieminen. Och så småningom kommer bollen ut till Björn Johansson. Och sen vann alltså AIK här med 1-0. Och sen vann AIK vidare över Hammarby onsdags med 2-1. Och över Häcken igår med 2-0. Nu till Ullevi i Göteborg. Till onsdagens derbymatch mot Örgryte lyckades Blåvitt resa sig igen och kunde besegra Öjsarna med 2-0. Och den som visade vägen var Håkan Sandberg som i sin comeback efter skada med en bicykletas här i bästa bransjeklass gav göteborgarna ledning. Och då ska vi se på den aktuella tabellen. Det är 5 lag i täten där, alla med mycket plusmål. Men det är de 8 bästa som går till slutspelet. De 3 nykomlingarna ligger sist. En kommer att klara sig kvar. Mjällby just nu över strecket. Men som ni ser så har Mjällby sämsta målskillnaden. En del av er har kanske talat om svenskt travderby på Jägersro. Det avgjordes igår och gäller för att vara ett av årets storlopp. Men jag undrar om ni har hört talat om svenskt derby för ponnis. En popparep. Du som ser det här programmet kan själv komma med idéer. Är det något du vill se eller är det någon idé du har om någon idrott så skriv till oss. Vi är glada för alla uppslag. Här är adressen. Lilla Sportspegeln, Sveriges Television, TV-sporten 105-10 Stockholm. Sveriges Television, TV-sporten 105-10 Stockholm. Och glöm inte veckans fråga. Vad är det senaste världsrekordet i stavhopp? Hoppas ni har haft nöje av Lilla Sportspegeln. Vi ses nästa måndag här i TV2 kvart över 6. Till dess, ha det så bra och hej då.